Rött C. Rött C. Rätt svarat, och du har 5000 kronor. Tack. Jag tänkte du efter ett varv extra, såg jag. Jag tänkte på gult. Du tänkte på gult som inte ens var ett alternativ. Nej, hade det varit jättedumt att svara gult. Ja, det hade ni varit. Ja. Vad tur att inte det fanns som alternativ. Ja. Nej. 10 000 kronors frågan. Nu får vi skärpa oss lite här, tror jag. Nu börjar det gälla lite större pengar. Ja, oh ja. Ja. 10 000, första säkert. Nu blir jag full i skratt här. Ja. Är det du som lockar ut det ur mig? Det måste det vara. Det måste det vara. Ja, jag är mycket bra på det. Marianne? Ja. 10 000, här kommer frågan. Ja. Ja, här kommer den. Ja, du ser själv. Ja, jag ser. Jag kan läsa det. Ja, här kommer alternativen. Ja. Ja. Ja.